Varmt välkomna till Hallandstimmen och denna specialsändning av händelserna i Ukraina och kriget som pågår där just nu. Idag kommer vi att fördjupa oss inom de här frågorna. Och med oss idag så har vi Hans Wallmark, vår utrikespolitiska talesperson, och Pål Jonsson, försvarspolitisk talesperson. Jag tänker att vi för första gången kommer att testa med publikfrågor. Så jag har en mobil här. Om ni vill så får ni jättegärna skriva i kommentarsfältet, skicka in lite frågor. Men jag lovar ingenting, för jag tror att dessa herrar har mycket att berätta ändå. Så jag lämnar över till er med, börja med en liten lägesbild. Börjar du, Pål? Annars skickar in en läsarfråga till dig. Men så här då, kriget är väl nu inne ungefär på 2 veckor. Det finns några observationer man kan göra. För det första så har det ukrainska motståndet överträffat de allra flesta förväntningarna. Försvarsviljan är kompakt hos det ukrainska folket. Det är imponerande. Det andra man får säga är väl också att väst har hållit ihop väldigt bra under den här konflikten. Både att USA är tillbaka i Europa, till del efter debaclet i Afghanistan. Men vi har sett ett kraftfullt amerikanskt ledarskap under hela den här krisen och hela uppbyggnaden till kriget. Och det andra är att vi har sanktioner som biter hårt, får man säga, mot den ryska ekonomin. Så det är ungefär där står vi. Det vi märker nu då är ju att ryssarna går tillbaka på det de kan bäst när det kommer till manöverkrigföring. Och det är ju att sätta flaggor på grushögar tyvärr. Vi ser ju en ökad våldsanvändning både med raketartilleri och eldrörsartilleri som är djupt tragiskt och folkrättsligt förkastligt i alla dess delar. Ja, så det är ju banditmetoder som man nu använder sig av. Vi har sett det tidigare i Aleppo och Grozny i Tjetjenien dessförinnan. Vilket gör att det är helt riktigt när man nu säger att nu ska vi samla in bevis och man kan lagföra för de brott mot mänskligheten som nu utförs. Alltså när BB bombas, när daghem anfalls, när civila bostadskomplex attackeras, då är liksom alla gränser passerade. Och det måste man inse. Och sen tror jag att den andra stora förändringen är ju, precis som Pål är inne på, det är ju klart att Rysslands invasion av Ukraina, kriget i Ukraina, har ju påverkat hela världen och inte minst oss i Europa. Vilket gör att det är stora säkerhets- och försvarspolitiska omvälvningar på gång som resultat utav det. Inte minst därför att länder som Finland och Sverige, befolkningen i dem, ställer ju sig den mycket självklara frågan, ja men här ser vi ett land som inte hade några försvarsgarantier från andra länder. Hur kommer då hjälpen? Jo, vi har skickat lite ammunition och en del annat, men det kommer inga soldater på marken, det upprättas inget flygförbud och det gör att Ryssland kan fortsätta sitt regn av död över Ukraina. Vad tror ni att det finns för olika realistiska konsekvenser av eller olika, ja, hur kommer utfallen? Hur skulle de kunna se ut? Vilka olika scenarier ser ni framöver? Det är ju väldigt vanskligt att liksom spekulera när man är mitt uppe i det. Men om man tittar på det diplomatiska så pågår det ju någon form av förhandlingar mellan Ryssland och Ukraina. Och det senaste som har kommit idag är ju då att Ukraina på något sätt skulle då avstå från sin möjliga väg mot NATO. Då ska man vara medveten om att det är inskrivet i konstitutionen. Men samtidigt så hör man ju nu formuleringar från Zelensky, presidenten och andra, att i besvikelsen över att man inte har fått det stödet och hjälpen, så kanske man då finner att då inte NATO-spåret är en väg. Då ska man komma ihåg, och det är väldigt viktigt gentemot svenska NATO-motståndare, det är ju inte så att man gör detta utav hjärta och själ, utan det är ju att Ryssland har bombat dem fram till den här uppfattningen. Så att i grunden ser det djupt allvarligt, men det finns en slags logik ändå utifrån ett ukrainskt perspektiv. Mm. Grunden till den här konflikten, det handlar om den europeiska säkerhetsordningen, och så var det även förra gången 2014. Då handlade det om att ukrainarna ville skriva under ett associationsavtal med EU. Den här gången handlade det om NATO. Ukrainska folket ville ha rätten och friheten att själva avgöra om de skulle bli NATO-medlemmar eller inte. Det är helt uppenbart att vi har att hantera ett Ryssland som ännu mer har sänkt sin tröskel för militär våldsanvändning. Vi har en Putin som är ännu mer
riskbenägen. Och vi har ett Ryssland som inte accepterar grundslaget i den säkerhetsordning som vi har byggt hela vår säkerhet på. Det handlar om att man respekterar andra länders territoriella integritet, att man respekterar folkrätten, man respekterar att vi har liksom starka internationella institutioner såsom EU och NATO. Det här är ju också början på en lång och kylig väg som ligger framför oss. Det kommer inte att gå back to business som det var förut i relationen med Ryssland. Vi ser ju också nu att NATO vidtar en rad åtgärder, inte minst handlar ju det om att förstärka sin militära närvaro både i norr ut i de baltiska länderna och Polen, men även nu också söderut kopplat till Rumänien, Bulgarien och Ungern och så vidare. Och det är helt nödvändigt för anpassning till ett försämrat säkerhetsklimat. Och det här är någonting som du tror kommer att hålla i sig under väldigt, väldigt lång tid, eller? Det i grunden handlar detta om, varför gör Putin detta? Han gör det för han vill och han gör det för att han kan. Han är en opportunist som exploaterar svaghet och alla de krafter som finns i Kremls cirkel helt enkelt har liknande instinkter. Ryssland är vad det är, det ligger. Det kommer att vara en krånglig och besvärlig granne för oss under lång tid framöver. Och det finns två Europa. Det finns ett Europa före 24 februari 2022 och det finns ett Europa efter 24 februari 2022. Och nu är vi inne i den nya verkligheten. Den är dyster och den är mörk. Det har inte gått så bra för Putin som man kanske trodde att det skulle, som man själv kanske trodde att det skulle gå. Vad tror ni att det beror på? Dels är det den ukrainska motståndsviljan som är verkligen imponerande, och det handlar ju både om det ukrainska folket, men det handlar också om de ukrainska soldaterna. Det är klart att förra gången 2014 hade han överraskningsmoment att spela på. Det hade han inte den här gången. Det andra är ju också att vi har 300 000 ukrainare som nu har varit engagerade i kriget i Donbass. Ukrainarna har också 24-25 brigader. De har ett mycket starkare militärt försvar nu än förra gången. Ryssarna heller inte lyckas över använda sitt luftherravälde på det sättet som vi trodde. Det är fortfarande så att de inte vågar sig in i västra Ukraina. De har en del begränsningar när det kommer till tillgången på långräckviddiga vapen och så vidare. Så det är några av de här militära förklaringarna. En klar taktisk misstag vi såg från början var ju dels att förbekämpningen inte alls var lika intensiv som vi trodde. Och dels att de här manöverförbanden sprang iväg från underhållet som man fick stoppa, tanka, ladda om. Det tog lång tid, så det militära maskineriet har inte imponerat. Och utöver då den otroligt imponerande motståndsviljan som finns hos det ukrainska folket, så får man också addera till därmed behovet utav hjälpsändningar. Både det humanitära, men inte minst det militära. Och idag denna onsdag så återrapporterade statsministern från sitt senaste möte med sina övriga EU-ledare. Och då hade jag möjlighet att just ställa frågor och försöka pressa regeringen på. Vi behöver skicka mer vapen, både bilateralt från Sverige men också inom ramen för det EU kan göra med den så kallade fredsfaciliteten. Så att man behöver hela raden utav allt från humanitärt, mat, till mediciner och vapen. Mm. Och vi har ju sett ett flertal sanktionspaket som har riktats mot Ryssland, Putin och hans oligarker. Putin själv har ju sagt att det inte stoppar honom. Vad anser ni om sanktionernas effekt, och behövs det någonting mer? Absolut, men det är precis som Paul sa inledningsvis. Det som ändå har imponerat är både med vilken relativ snabbhet EU har kunnat leverera detta, och att det sker i tandem mellan Europa och Nordamerika och andra allierade. Så att de som ibland brukar kritisera EU för att det inte händer någonting får nog ändå säga att i det här fallet så har EU kunnat visa en beslutsförmåga. Sen tror jag att man måste ytterligare skruva på sanktioner, och det gäller framförallt att inkludera Belarus här, som nu är en del av Rysslands militärstrategiska område, vilket är ett väldigt dåligt besked, för det gör att Ryssland nu finns precis i gränserna mot Litauen och Polen på ett annat sätt än de kanske har gjort tidigare. Men jag tycker att Europa, Nordamerika, allierade länder har levererat, EU och NATO har kunnat gå sida vid sida. Mm. Sanktionerna bestraffar och de försvagar den ryska ekonomin. Jag tror att vägen ut, det är maximum pressure som det brukar heta på Ryssland, och det handlar om massiva sanktioner. Nu har vi tidigare pratat om smarta sanktioner och komma åt oligarkerna. Jag tror att ju bredare de är, desto hårdare blir trycket på Putin, och desto större också tror jag på reaktionen i det ryska samhället. Så sanktioner tillsammans också med ökade vapenleveranser
vapenleveranser till Ukraina så att Ukraina verkligen har möjlighet att försvara sig själv. Det är viktiga substantiella bidrag som vi kan göra för att bidra till att det blir en fred i Ukraina. Mm. Och en väldigt het diskussion som pågår just nu är, ska man inte stänga luftrummet? Mm. Ja, det där är ju svårt tycker jag lite grann för oss att ha en uppfattning om. Så ska vi säga, ja, vi ska stänga luftrummet. Hur många rotegriper vi vill avsätta för att göra det? Det är en tuff fråga tycker jag. Jag vet ju att det finns, det är väl estniska parlamentet har öppnat upp för det nu. Sen är det i den här världen, alltså när man möter ett land som har kärnvapen så är det marigt. Och det är ju, NATO har ju varit väldigt tydlig ända från början. Även Biden-administrationen sa ju redan i oktober att vi kommer att stötta Ukraina politiskt och ekonomiskt. Men vi kommer inte att försvara Ukraina, för det är nämligen så att artikel 5 med de gemensamma försvarsförpliktelserna, de gäller inte för partnerländer utan medlemsländer. Och det är ju också en eftertanke för Sverige. Sverige och Ukraina har samma nivå på vårt partnerskap med NATO. Båda är partnerskap för fred. Båda har någonting som heter Enhanced Opportunity Partnership. Men när vi närmar oss säkerhetspolitikens hårda kärna, vi pratar kärnvapenavskräckning, konventionell avskräckning, då gäller det att vara innanför för NATOs läst, är min bedömning i den hårda säkerhetspolitiska realitet som vi lever nu. Och det tror jag är förklaringen till att inte minst man har fått en helt ny debatt i Finland, vårt östgrannland, där man nu ser så otroligt påtagliga skillnader i NATO-opinionen. Alltså klara majoriteter för NATO. Förändringen går djupt in i flera av partierna. Och det är därför vi måste akta oss för svensk senfärdighet. Mm. Och vi måste se till så att Sverige också har en parallell process och att vi kan takta det med Finland. Mm. Och vi får från svensk sida inte genom vår senfärdighet försvåra, förvirra eller försinka den finska debatten. Precis så är det. Och jag tror att det sitter djupt in i det finska muskelminnet att man vill inte återigen uppleva det finska vinterkriget. Nu är absoluta huvuddelen av de ryska styrkorna uppbundna i Ukraina. Men det är klart att någon gång kommer den här konflikten också ta slut och då kommer ryssarna att regruppera och så vidare. Så dels så tror jag att det är den konflikten som sitter hårt och har präglat finnarna och man agerar nu snabbt. Vår bedömning är att man kommer att och ha en dialog med Sverige och kanske konsultationer, men det beslut man kommer att landa i, det handlar om vad är det som tjänar överlevnaden av republiken bäst. Så Finland kommer att besluta med utgångspunkt för vad som är finska intressen i detta. Sen tror jag att de gärna skulle se också en svensk anslutning, men jag tror inte att de ska tillåta att Sverige är någon form av drivankar för Finland i den här processen. Ja, men tack. Jag hoppas att jag hörs okej. Vi har tyvärr bara två mikrofoner och de har såklart gett till Hans och Paul. Men jag tänker... Jag lutar sådär. Ja, precis. Riksdagen beslutade ju att skicka vapen till Ukraina. Och det här var ju någonting som Socialdemokraterna länge hävdade var fullständigt omöjligt. Kan ni berätta om den processen? Ja, absolut. Jag ska säga inte bara S utan... På ett väldigt tidigt stadium när jag och Moderaterna var ute i den här debatten så var det ju ganska många i motståndsfickorna, inklusive en del medieföreträdare som vad är defensiva vapen och vad kan man göra? Och det spreds rena liksom hittepå berättelser om vad svensk krigsmateriellagstiftning möjliggör eller inte. Nu råkar jag känna till den ganska väl för jag har varit med och tagit fram den senaste lagstiftningen på det här området. Så att det har liksom varit hela tiden det ena argumentet efter det andra varför man inte ska göra det. Och sen plötsligt så landar vi ju ändå i att man mycket snabbt genom ett så kallat utskottsinitiativ i finansutskottet en måndag, det väcks klockan 10, kan fatta ett beslut i Sveriges riksdag klockan 17 samma dag om man ställer sig bakom. Så att ibland blir man lite trött på alla de här hittepåerna, varför man inte ska göra, man liksom duckar och så. När vi kunde redan för ett par veckor före vi gjorde det ha deltagit i den seriösa debatt som Moderaterna försökte bjuda in till. Och det är precis som Paul också var inne på, det är centralt nu att omvärlden förser Ukraina med vapen och att man har det hårdast tänkbara trycket mot den ryska regimen. Men jag är glad att 90% av Sveriges riksdag, det var bara Vänsterpartiet som inte stod bakom, och dagen efter det beslutet så ångrar sig Vänsterpartiet, så i någon formell mening så sväljer sig hela riksdagen bakom. Men det var paket 1, nu behöver vi paket 2 och vi måste göra mer inom ramen för den europeiska fredsfaciliteten.
Jag tycker också det var en styrka att de, åtminstone fyra av de nordiska länderna, faktiskt gjorde detta gemensamt i solidaritet med det ukrainska folket. Sen vägde vi ju noga vilken typ av system det är som man kan leverera. Det är någonting som ska göra nytta på marken. Det är någonting som vi kan undvara utan att vi tappar själva operativ förmåga. Vi ville inte heller kanske att väldigt kvalificerade vapensystem ska komma i ryska händer. Men allt det där har vi liksom tänkt igenom, gått igenom noga. Att det säkert kommer att bli någon rysk respons, det är mycket möjligt. Men detta är helt klart ett rätt beslut som ligger i vårt intresse av att se till att Ukraina har förmåga att försvara sig själva. Det är ett centralt svenskt intresse. Mm. Vågar ni spekulera någonting i vad Putins planer är? Det har ju diskuterats om han är så att säga nöjd med Ukraina, eller vad händer sen? Så här, han accepterar ju inte grundslagen i den europeiska säkerhetsordningen, och vi har ju sett att han har inte dragit sig förut för att rita om de europeiska gränserna med militärt våld. Det har vi ju sett då även i Georgien, vi såg det i Ukraina 2014. Vi ser hur Putin nu tidigare griper in i olika konflikter i angränsande länder. Vi såg han snabbt var inne i Belarus, han var snabbt inne i Kazakstan. Jag tycker han utgör ett hot för i princip alla angränsande länder. Han är en opportunist som testar och ser vart isen bär för att gå framåt. Så att jag tycker det finns alla skäl här att vara mycket vaksam inför hur han även kommer att agera framöver. Vi vet också risken kopplat till Moldavien, där Ryssland redan har en militär närvaro i Transnistrien. Ja, och alltså, för att vara brutalt ärlig, Ryssland har ju undertecknat massa avtal och konventioner. De har ju bara gjort konfett utav. Putin och hans regim ljuger det ryska folket i ansiktet, men det innebär ju att de ljuger också oss rakt i ansiktet. Så det gör ju att det är en otroligt svår aktör på andra sidan. Men man får liksom inse att han spelar efter en helt egen regelbok, och det är knappt några regler i den boken. Och det är därför omvärlden måste vara enad, tydlig, bestämd här och nu. Och det man ska ha klart för sig är ju liksom en diktator som styr på bajonetterna. Vad är det han mest fruktar? Jo, det är också att den egna befolkningen ska resa sig mot honom. Hans största fruktan hade varit ett framgångsrikt blomstrande Ukraina. Då hade ryssarna på andra sidan sett att en annan värld är möjlig. Han vill statuera exempel med Ukraina. Han vill ha ett Europa bestående av att länder, att de ska utgöra någon form av rysk bakgård och själva inte få bestämma sina säkerhetspolitiska vägval. En form av vasaller, alltså för tillbaka tankarna på 1800-talet och liksom olika typer av maktbalanser. Ja, alltså vasaller som kröker rygg. Och då är det så att det är inte aktuellt. Sen är det väldigt viktigt när vi nu för den här diskussionen om Ryssland att också understryka att är det några som står på det ryska folkets sida, så är det ju vi. Därför att är det någonting ryssarna vill ha, så är det frihet, demokrati, frånvaron av förtryck. Och problemet är att de är ju då bara itutade med Putins papegojers lögner. Men när det gäller att bekämpa snatteriet utav ryska tillgångar som Putin och hans hejdukar ägnar sig åt, att starta det här kriget, så står ju just vi på verkligen det ryska folkets sida. Utan tvekan. Stort tack. Jag tänker att vi ska gå vidare mot lite mer svenskt försvar och NATO-diskussion. Men jag vill också uppmana att har ni frågor där hemma, så ställ jättegärna dem i chatten. Jag har en mobil som jag följer här med vad ni skriver. Passa på nu och ställ frågor om ni har några. Hur ser hotbilden ut mot Sverige idag? Jag tycker ändå man får säga att den har ökat. Dels så är det här är det allvarligaste säkerhetsläget för Europa sedan det andra världskrigets slut. Vi har ju inte varit med om att liksom ett industrialiserat land med kärnvapen inför en fullskalig invasion på det sättet. Det är mycket kallt, hårt stål i vårt närområde. Det finns en risk för felkalkyleringar och missbedömningar. Vi ser hur vårdslös Ryssland är genom att sätta kryssningsrobotar som landar 2 mil från den polska gränsen. Vi ser ett Ryssland som använder kärnvapen, retorik och hotar med vedergällning. Vi ser ett Ryssland som hittar på saker om att Ukraina skulle ha ett kärnvapenprogram eller att man skulle ha kemvapen.
Så visst är det ett hot också mot Sverige. Nu är ju inte så mycket av det kalla, hårda ryska stålet just nu i vårt närområde. Men vi har ju också under bara senaste veckorna sett ökade överbelastningsattacker med DDoS-attacker mot regeringskansliets hemsida, mot MSBs hemsida och flera andra. Så det är cybervapnet och allting man kan göra i gråzonen mellan den totala freden och den totala kriget. Det är realiteter som vi nu måste ta höjd för i ett försämrat säkerhetspolitiskt omvärldsläge. Och där får man väl konstatera också att tack vare Moderaterna och en del andra borgerliga partier så lyckades vi i den förra försvarsberedningen under Björn von Sydow driva igenom formuleringen om att ett väpnat angrepp mot Sverige kan inte uteslutas. Det var ju en hel del diskussion kring det och både dåvarande statsminister Stefan Löfven och Margot Wallström, utrikesministern, försökte liksom ha markerat distans till den. Men det är någonting som har drivits fram och det är ju en slutsats som nu ligger till grund för både den operativa försvarsplaneringen men också hur vi nu ska orientera oss i den säkerhetspolitiska terrängen. Så att det är ju så att säga sanningen, även om risken just nu är ganska låg och vi ser inte den typen av hotbild och inte minst därför att ryssarna nu i väldigt stor utsträckning är liksom koncentrerade försvarsmässigt eller med sin krigsmakt runt Ukraina, så är det en central insikt som vi ska bära med oss, nämligen att ett väpnat angrepp mot Sverige kan inte uteslutas. Det är det vi måste planera för. Det är det vi måste bygga säkerhet och försvar kring. Mm. Vi har fått in en publikfråga från Stefan Philipsson. Vilken uthållighet har Sverige idag om Ryssland skulle genomföra en invasion jämfört med den de nu genomför i Ukraina? Det vi har sagt från försvarsberedningen då när vi blir klara med den här krigsorganisationen som vi håller upp, och det är ju att Sverige ska klara att hantera en kris eller en konflikt under 3 månader varav vi delvis är i krig. Den uthålligheten är bättre idag än vad den var för några år sedan, men är fortfarande inte tillräckligt god. Och det är ändå så att ytterst så kommer vi att vara beroende av stöd utifrån. Och det stödet utifrån kan bara komma från väster och det kan bara komma från NATO-länder. Det är också ett av skälen varför vi numera lägger nya regementen i Östersund och Sollefteå och i Dalarna. Ja, det är för att få hjälp av NATO-länder, men vi har ju inga försvarsgarantier. Så vi kan, som Hans brukar säga, önska, hoppas, tro att vi ska få stöd. Nej, men, och det är därför alltså, hela strategin bygger ju, även från de som är mot ett svenskt NATO-medlemskap, precis som Paul beskriver, att vi ska utkämpa, försöka förhindra, inte släppa till territorium, men vi kommer, det ska ske i avvaktan på. Ska vi slå tillbaka, ska vi återta förlorad mark, så är det i avvaktan på att vi får stöd. Så att allt utgår ju från i avvaktan på. Skillnaden mellan oss som är för NATO och de som är mot NATO, det är att vi säger att vi måste ha garantier, vi måste veta. De andra, med Peter Hultqvist i spetsen, de tror, hoppas, önskar, vill, vädjar. Men det är bara på vår sida som NATO-anhängare som man kan veta att någon kommer i avvaktan på. Som du har blivit engagerade på de här frågorna. Men låt mig säga också det stora värdet med NATO-medlemskap. Det är väl bra att man får hjälp om man blir angripen. Men det riktigt viktiga med NATO är att det är krigsavhållande. För det höjer tröskeln enormt mycket för att angripa Sverige. För då vet en motståndare att ja, då slåss jag inte bara mot Sverige utan då slåss jag per automatik med 30 länder och framförallt mot USA. Så det är därför som det är krigsavhållande och det är bra för våra förutsättningar att fortsätta få leva i fred med ett NATO-medlemskap. Framförallt i den här kalla och hårda världen där Putin inte längre accepterar att Sverige själv avgör sina säkerhetspolitiska vägval. Eller inte ta till och med synpunkter på vilka vi militärt övar med. Och vi har alla skärmats av Dumas bok om de 3 musketörerna. Det är ju det som är hela grunden för NATO. Alla för en för alla. Skillnaden är bara att det inte är 3 musketörer, det är 30 musketörer. Mm. Jag har fått in en till tittarfråga, så jag tänker vi tar den. Hur gör vi bäst för att öka stabiliteten i Östersjön och Sveriges möjligheter att avvärja en rysk attack? Är detta direkt avhängt till hur vi i Sverige väljer att försvara Gotland med eller utan NATO? Så här, det jag tror är viktigt, vi tar ju inte steget fullt ut i den här försvarspropositionen, men vi säger det att det finns att Norden, Baltikum är ett gemensamt militärgeografiskt område, heter det. Och det ser ut på att länka samman vad som händer i Arktis, stannar inte i Arktis. Vad som händer i Östersjön stannar inte i Östersjön.
i min värld det bästa vi kan göra för att bidra till stabilitet är dels att bygga upp ett mycket starkare totalförsvar som både är krigsavhållande men som också vi har resurser och förmåga att bidra med i närområdet med. Och det andra är ett fullvärdigt svenskt och finns NATO-medlemskap. Och det är åtminstone två statliga utredningar som också har pekat på det, att ett svenskt och ett finns NATO-medlemskap tillsammans med Norge, tillsammans med Estland, Lettland, Litauen, Polen, Tyskland, det skulle skapa upp en mycket större sköld emot Ryssland. Grunden någonstans är ju så här, kom bort ifrån alla osäkerheter och alla gråzoner och good fences med good neighbors. Svenskt och finskt NATO-medlemskap skulle vara enskilt viktigaste för att stabilisera utvecklingen i Östersjöområdet, är min uppfattning. Exakt, ordet är stabilisera, inte det som har använts av socialdemokrater, det är stabilisera. Mm. Och det är just det att skapa den tryggheten i den norra flanken. Mm. Vi är ju precis, nu är ju nackdelen för Sverige att vi uppfattas ligga så nära NATO, men vi har inte försvarsgarantierna. Så det är liksom i vissa avseenden sämsta av världar. Det är ingen som tror att Sverige skulle ställa sig neutral om ett annat land i vårt närområde skulle bli angripet. Då kan man ju inte som EU-medlem. Men vi har ju bara gjort ena benet av detta och fördjupa det internationella försvarssamarbetet och vi ska koordinera försvarsplaneringen med NATO. Vi har gemensam försvarsplanering med Finland, men det ersätter inte behovet av ett fullvärdigt medlemskap i NATO där man både får försvarsgarantierna och därmed också kan ingå i NATOs gemensamma försvarsplanering. Det är ju den som är riktigt krigsavhållande, att man både har en deklaration och man bygger en militär trovärdighet under detta. Jag tänker det är nog många som är nyfikna på hur den här NATO-processen ser ut. Hur nära är vi? Det börjar ju röra lite på sig. Absolut, och framförallt när det gäller då opinioner. Det ser vi nu tydligt i Sverige. Det kom en mätning för några dagar sedan som indikerade att en majoritet av svenska folket var för ett NATO-medlemskap. Tidigare har det funnits så att säga, starka grupper. Jag brukar säga tidigare att det var ungefär 40 för, 40 emot och 20 hade inte bestämt sig. Men nu ser vi att när folk börjar bestämma sig så går man då mer i en NATO-vänlig riktning än tydligare i Finland. Och nu vet vi att det pågår en process i Finland. Mycket enkelt uttryckt, deras motsvarande regering håller på att ta fram en skrivelse. Den kommer att skickas till riksdagen. Riksdagen kommer att avge yttrande över den här samlade skrivelsen. Och då är det ju så att flera partier i den finska riksdagen rör sig nu väldigt snabbt från att ha varit tveksamma eller emot ett NATO-medlemskap för Finland till att vara för ett NATO-medlemskap för Finland. Och det är klart att tanken att Finland skulle välja NATO-medlemskapet och Sverige inte skulle göra det, den är absurd. Och därför måste ju vi också vara up and running nu när det gäller våra egna processer, hur vi själva resonerar. Och till den delen så har ju regeringen nu till slut bjudit in till någon form av säkerhetspolitiska samtal. Och tanken att Paul och jag ska då delta för Moderaterna. Vi deltar ju också i arbetet nu med den här försvarsberedningen som återinkallades efter ett moderat krav. Och det är väldigt viktigt att vi förstår både allvaret och snabbheten och seriositeten i den finska debatten. Det är mycket viktigt att poängtera också att många av de här sakerna som händer just nu hade ju inte skett om inte ni hade varit pådrivande i frågorna. Vad gäller även hur Socialdemokraterna har äntligen börjat röra sig i vissa frågor. Ja, self-serving det som är det ju då. Men jag tycker ändå, vi var tidigt ute och kritiserade statsministern för att hon inte agerade när de ryska kraven kom. Vi hörde den finske presidenten i december reagerade på att de här ryska kraven på att Sverige och Finland inte skulle få välja själva. Och det dröjde flera veckor innan statsministern agerade på. Sen dök hon tyvärr inte upp på folkordsvar i Sälen. Vi har också varit drivande för att se till att försvarsberedningen kommer på plats. Det har regeringen emot. Vi har varit drivande för att se till att det kommer nya och riktiga pengar till det militära försvaret. Det har regeringen varit emot. Vi har varit drivande för att det civila försvaret också ska både komma åtgärder och ekonomiska medel med. Och vi, precis som Hans sa, vi också var nog de som var först ute kopplat till att vi faktiskt också ska ha möjligheten att kunna donera och överföra försvarsmateriel till Ukraina. Så det är väl föga överraskande. Men vi känner att vi har legat tidigt på framkant i, tycker jag ändå, i den här konflikten och försökt driva regeringen framför oss i rätt riktning.
Saken är dock i grunden viktigare än nöjet att få säga vad var det vi sa. Så länge Socialdemokraterna tar rätt beslut så ska vi säga att det är bra. Även om vi vet att vad var det vi sa. Är nog viktigt att poängtera, absolut. Jag tänker vi börjar närma oss slutet. Har ni något att tillägga? Annars har jag en sista avslutande fråga. Jag tror att man ska inse att det är ett mycket allvarligt läge och det kan hända fortsatt ytterligare fruktansvärda saker utöver allt det hemska som redan sker i Ukraina. Men återigen, jag vill verkligen understryka, det är ett nytt Europa sedan den 24 februari 2022. Det kommer att påverka oss under mycket lång tid, så det är inget man latchar bort. Nej, så är det, och det måste vi ta höjd för. Jag vill säga ändå tyvärr, för jag skulle vilja lägga mer pengar på liksom infrastruktur, utbildning, barnverksamhet och skolor och sådana saker. Men nu har vi ett försämrat säkerhetspolitiskt omvärldsläge som vi kommer att behöva ta höjd för under rätt så lång tid framöver och investera väsentligt mer i medel i försvaret de kommande 10 åren än vad vi gjort de sista 10 åren. Och det är helt enkelt därför att vår hemförsäkring har gått upp i premie. En hemförsäkring, det har du inte för att du tror att det ska bli krig, men blir det krig så har det så fruktansvärt genomgripande konsekvenser för allting i samhället. Så vår skyldighet är att se till att vi får ett starkare totalförsvar så vi kan fortsätta att leva i fred. Och det där sista tror jag är otroligt centralt, just att det handlar om att det är inte så att vi prioriterar detta därför att vi tycker att det är roligt att lägga pengar på vapen, men det är nödvändigt. Och det är därför sådana som vi representerar inte de som söker kriget, vi representerar de som eftersträvar att säkra freden. Och det är det handlar om. Och just nu i vår del av världen så stavas fred med 4 bokstäver och det är NATO. Ja, men bra, då är min avslutande fråga. Som boende i Sverige, hur förberedd ska man vara? Det finns ju riktlinjer för detta som vi faktiskt tog initiativ till i försvarsberedningen om att man ska kunna ha en egen självförsörjningsgrad. Och då tycker jag att man med fördel kan titta på MSB:s orangea tidskrift. Det kom ut för några år sedan här. Väckte stor internationell uppmärksamhet faktiskt. Den heter ju om kriset eller kriget kommer. Och där får man väldigt konkreta och handfasta åtgärder. Se till att du har kontanter, se till att du har livsmedel, vatten och ett antal liksom en uppladdningsbar eller radio och sådana saker. Så att följ de rekommendationerna så kommer man en bit på vägen, det skulle jag rekommendera. Och den broschyren tror jag trycktes i 4 miljoner i upplaga. 4,7 till så att, och det. Och man kan hitta den på nätet och så, så det är väldigt klokt. Och det ska man inte göra för att stirra upp sig, utan den som är förberedd är förberedd. Precis så. Och med den uppmaningen så vill vi från Halland tackar er så hemskt mycket för den här Hallandstimmen. Det har varit väldigt lärorikt, väldigt intressant att få lyssna på er. Och som en liten talargåva så kommer vi att göra en donation i ert namn och då kommer det att gå till Ukraina. Valfri instans får ni själva välja. Så tack så jättemycket. Tack så mycket.